Hej och välkomna till Utrikespolitiska studentföreningens intervjuserie. Idag med bloggaren och debattören Dick Eriksson. Välkommen Dick. Tackar. Idag ska du prata om George Bushs utrikespolitik. Och du har under lång tid försvarat den på din blogg och i olika debatter. Varför har du gjort det? Jag tycker att han efterhand, efter 11 september, formade en utrikespolitik som skapade en förnyad ideologisk diskussion. Alltså förut så hade internationell politik väldigt mycket en realpolitisk inriktning, det vill säga det var stabilitet man var ute efter, och fanns det då diktatur i ett land så accepterade man det och sa att för stabilitetens skull ska vi inte rucka på det här. Det är liksom den här gamla typen av folkrätt då, som började efter att förhindra krig helt enkelt. Och det var samma sak, det gick folkmord och så här, som att det är en intern angelägenhet i det här landet, det ska omvärlden inte bry sig om. Och med 11 september och med det neokonservativa perspektivet så formade Bush en ny syn där man satte demokrati och människors frihet i centrum. Och det tycker jag är oerhört centralt, för jag har den uppfattningen att frihet, individuell frihet för alla människor, den är en universell rättighet som gäller irakier, burmeser och västeuropeer lika. Och då tycker jag man ska sträva efter att befria alla människor. Men varför tror du att missnöjet med Bush då är så kompakt, både i Europa och i USA? Ja, dels har han varit en dålig kommunikatör. Alltså han har inte varit riktigt bra på att om vad den här nya inriktningen betyder. När man ändrar kurs på ett sånt här fundamentalt sätt så måste man kunna kommunicera vad man är ute efter, och det har han inte varit särskilt bra på. Och samtidigt så är man en förnyare, en förändrare, en som vill kasta omkull gamla sanningar, så får man hela etablissemanget emot sig. Man får tankesmedjor, elituniversitet, diplomatkår, statschefer, FN-tjänstemän, alla vi emot är den som driver förnyelsen. Tyvärr är det så i företagsamhet och i politik att den som vill någonting nytt är den som blir attackerad. Och då måste man kunna försvara det man säger på ett bra sätt, och där har han brister. Tycker du att Bushs kritiker har någon poäng då? Ja, i vissa enskildheter så har man det. Till exempel Guantanamo, det blev fel. Va? Det var bättre att behandla de här stridande som krigsfångar enligt Genèvekonventionen, för då har man kunnat hålla dem inlåsta i Afghanistan så länge konflikten pågår, det säger Genèvekonventionen. Då har man inte behövt hålla på med de här militärdomstolarna och de försöken som man har gjort. Så det var ett misstag. Det var ett misstag också att kasta ut alla ledande personer i Irak efter invasionen. Den tappar man massa kompetens och så vidare. Men det är alltså enskildheter som jag tycker är mindre betydelsefulla än den här övergripande värderingen om människors frihet. Mm. Om jag förstår dig rätt så menar du att Bushs politik är försvarbar ur ett idealistiskt perspektiv. Men kan man försvara hans politik från ett realpolitiskt perspektiv? Är inte världen instabilare av en sån här politik som Bush har fört? Nej, jag tror inte det. Alltså det är det som är också en invändning som många har haft. Men jag tror inte det, för att i och med att han har satt dagordningen så tydligt, han har varit tydlig mot, i det mesta världen då, vi har haft svårt att fungera, men hans tydlighet har varit klar mot diktaturstater. De har förstått att man kan inte attackera USA utan att få Bush på sig. Så att Libyen har gett upp sina ambitioner, och nu kommer fredsforskarna fram till Sipri och andra, att nu är det färre krig än 1960. Alltså på 50 år har det aldrig varit så få krig som det är nu. Och det tror jag har med Bushs tydlighet att göra gentemot diktaturer. Mm. Hur tror du att vi kommer se på Bush och på de här 8 åren med Bush om, säg, 10 år eller ännu längre fram? Mm. Jag tror att han kommer successivt att omtolkas. Det finns mycket presidenthistorik i USA där det visar ju att flera av de presidenter som är populära när de slutar, som till exempel Bill Clinton, de tappar i anseende, medan en del som slutar när alla vill bli av med dem, som Harry Truman var den senaste då, som hade lika låga eller ännu lägre opinionssiffror än vad Bush har haft nu när han slutar 1952 då Koreakriget pågick och så vidare.
Han har ju omvärderats nu i de senaste historiska, när historiker gör mer, han bland de 10 bästa presidenterna. Så jag tror att Bush också kommer att omtolkas när man ser vad den förändring han har velat åstadkomma innebär. Om vi ska nämna några ord om Bushs efterträdare, Barack Obama också. Han har ju lovat en truppförstärkning till Afghanistan, men samtidigt som man vill dra tillbaka USAs närvaro från Irak. Vad tror du om hans utrikespolitik? Ja, det återstår att se. Vi vet väldigt lite om det ännu. Och Irak, där har det ju ljusnat då. Det är inte helt klart, men demokratiprocessen fortsätter. Det har varit lokalval där, våldet i lägren har det varit på 30 år i Irak. Därför kan USA dra tillbaka trupper. Det gäller att Obama är uthållig. Och vi har inte sett det ännu, han är så färsk på den posten. Så att, jag hoppas att han kommer att fullfölja den här linjen om att slå upp för Afghanistans demokratisering och därmed också i andra länder så småningom. Mm. Tack så mycket, Dick Eriksson, för att du tog din tid. Och tack för att ni tittade. Det här klippet kan ni se fler gånger igen på utpost.org. Tack så mycket.